Hej välkommen tillbaka igen, det är nika. Kapitel 3 fortfarande, eh, Multiplikation av bråk denna gången. Så om du vill följa med, öppna din bok, matematik 1a, sidan 57 och 58. Eh, och vi ska börja Multiplikation av bråk till exempel jag har betyder att två tredjedelar av en fjärdedel till exempel. Så till exempel jag har en fjärdedel här. Och jag skriver två tredjedelar av en fjärdedel. Så Jag har en fjärdedel här. Hälften där och sen hälften igen. Då har jag en fjärdedel där. Som ni ser där Och två tredjedelar av den jag måste dividera allihopa med tre. Så, så att du ser att jag har eh, två tredjedelar av en fjärdedel. Så det här är en fjärdedel, två tredjedelar av den är den här. Så. Alltså det här är en fjärdedel, den här hela den här, jag skulle kunna highlighta den också. Den här hela den här är en fjärdedel och tro, två tredjedelar av den är ju två av delar Eller om man tittar den och förkortar den, det är en sjättedel. Så hur ska man göra då? Hur ska man multiplicera? Då multiplicerar man väljer en för sig och nämner en för sig. Alltså 2 multiplicerat med 1 är ju 2. Sen 3 multiplicerat med 4 är ju 12. Och sen förkortar man det, Den är jämntal så man kan dividera båda med 2. Då har vi en sjättedel som du ser här. Det här är en sjättedel, det är två sjättedelar, tre, fyra, fem och sen sex sjättedelar. Okay. Ja. Och sen vi har också två multiplicerar med eh, en tredjedel till exempel. Alltså två stycken en tredjedel, det vet du redan om det finns osynlig här som är ettan. Alla heltal har osynlig som är ettan. Så två multiplicerar med ett är två. Sen ett multiplicerar med tre är ju tre, två tredjedelar. Och sen vi kan också några exempel till. 7 tiondelar multiplicerar med 15 tiondelar. Eh, om det är inte, <coughs> inte primtal, till exempel 10 är inte primtal, 14 är inte primtal, 15 är inte primtal, då kan man faktorisera den. Så jag har 7 och sen vet jag att det är 15, är ju 5 multiplicerat med 3 och sen 10 är ju 5 multiplicerat med 2. Och 14 är ju 7 multiplicerat med 2. Varför gör vi det så? Därför att det är ju jättestora tal annars. Så om du ska räkna eh, multiplikationer multiplicera av bråk utan miniräknare, det här är det bästa sättet att du kan göra. Du ska faktorisera alla sammansatta tal. Okej? Okay? så har vi 7, det är printal redan så vi kan inte faktorisera den. Och sen vad gör vi då? När, när täljaren och nämnaren är lika, vad sa vi då? Så är det ett. så det betyder de är lika, Så är det ett. De här är lika, Så är det också ett. Så jag skriver ett där, jag ettan där, jag skriver ett där, jag ettan där, jag skriver jag ettan där, skriver jag ettan där. Så nu har jag ett gånger 1 gånger 3, så har jag 3. Sen ett gånger 2 gånger ett gånger 2, det är så är det 3 fjärdedelar. Okej, okay. en till kanske, eller två till. Så har vi 6 multiplicerat med 2 tredjedelar. Som vi har sagt innan så har vi usynlig sexan där, och 6 är inte primtal. Det är ja, uh, sammansatta tal så har vi 3 multiplicerat med 2, och sen vi har två till dividera med, Det gör 1 multiplicerat med 3. Som du ser att vi har 3 som är lika, täljaren och nämnaren, så det är 1. Vi skriver 1 där, skriver 1 där, så 1 gånger 2 gånger 2 är ju 4, 1 gånger 1 är ju 1, så man brukar inte skriva det. Så det är 4 hela. Och sen vi har 1 och 1 tredjedel multiplicerat med tre åttondelar. Åttandel, så jag kan göra, vad kan jag göra är, omvandla den här eh, Blandad form till eh, bråkform så multiplicerar jag den, den med, och sen adderar jag det så har jag fyra tredjedelar multiplicerat med tre åttondelar. Som du ser nu, fyra är inte, inte primtal så jag kan faktorisera det. Och sen har jag åtta som är inte är primtal så jag kan faktorisera det också. Med två gånger två gånger två, det är ju åtta. Så har jag två och två, två och två igen blir ett. Och sen tre och tre blir ett, så har jag en halv. Sorry. en halv. Okej, okay. så kom ihåg, det bästa sättet om det är allihopa är redan, uh, allihopa är redan primtal så du behöver inte göra någonting, samma sak som den här och den här, alla redan här är primtal. Men om det är sammansatta tal så du måste uh, faktorisera särskilt om du gör med utan miniräknare. Annars du ska räkna med jätt stora tal och då blir det jättetrött. Det bästa är att du ska faktorisera den så att du kan eh, omvandla de, de eh, nämnare och täljare som är lika till ett. Då. Och om du ser såna här eh, blandad form, det bästa är att omvandla den till bra form. Du måste kunna komma ihåg hur man omvandlar från bråkform till blandad form och sen blandad form till bråkform. Okay. Nu ska vi titta. Multiplikation av bråk nu då, 57 till 58, 30 52 30, till 30 56 det jag ska jag jobba med. Och sen facit har jag här skrivit också. Och vi ska uh, ses till nästa genomgång. Har du frågor så kontakta mig gärna. Är det så bra.